Okej. Så Alexander vill att vi fucking grupp 6 ja. Ska göra en film om varför folkhögskolan är bra. Ja, film. Vi bara gör vilken film vi vill. Okej, vi är oss det två. Dan. Vi kan inte göra Oste 2. Okej, okay, okej. Okay. Oste 3. Nej. Okay. Skit i Oste. Okej, okay, skit i Oste. Skit i Oste. Vad säger som att vi gör en sketch om att vi gör sketcher? Nej, det är inte. Nej, det är för meta. För meta. Det var inte meta. Meta är kul. Dummaste idén det var. Okej, okay, okej, okay, basically. Du ska ner där. Jag gillar den idén. Okej, okay, basically. Vi är bastun. Okay. Vi är bastun. Vi är bastun. Kameran är bastun. Vi sitter här med typ handduk eller badkläder, vad som helst. Så typ, jag kommer in bare neck, bare ass. Bare ass. Bare ass. Bare ass. Nice, okej. Okay. Jag gillar vart det här på väg. Nice. Okej, okay, yeah. Så han kommer in och bara, hej, älskar mig. Han är... Jag. Jag kommer in och så säger vad jag säger du, älskar mig? Till Linus som redan sitter där, helt naken. Okej. Okay. Och sen säger jag, älskar mig, för att jag är folkhögskolan. Ja. Men då känns det mer som att folkhögskolan gör påhopp på oss elever. Ja, det. Okej, okay. Linus säger, jag älskar mig. Ja, jag älskar mig. Och så har Linus sex med folkhögskolan. Nej. Vi ska skicka in det här till skolan nu. Vi kan inte ha massa där... Sexual. Okej, jag stryker den. Zombie. Folkhögskola, det här mitt liv. Folkhögskola, du här vad vi vill ha. Nej. Jag hade hatat folkhögskola om jag såg den. Okej, jag är bra. Okay. Folkets hjältar. folkets hjältar. Basically, superhjältar. Men du har gått på folkhögskola. Vi är folkets hjältar. Och vi är här för att lära er en läxa. Som ni sent kommer att glömma. Nej, vänta, gå inte. Okay. Så stänger Tindern för en jättedålig idé. Jag gillar den idén. Åh, vi hade en idé. Jag kommer ihåg den. Är det kult? Oga boga. Okej, basically. Unga bunga. Jag inte fattar. Unga bunga. Ingen eld. Unga bunga, vad vi göra? Unga bunga. Stenfolksskola. Unga bunga. Stenfolksskola. Stenfolksskola. Unga bunga. Stenfolksskola smart. Unga bunga. Ingen eld, men blomma. Unga bunga större pinne, folkhögskola smart. Unga bunga högre IQ. Unga bunga. Nu har vi förlorat ämnet. Nej. Okej, men genuin. Om du tänker igenom på typ genuint vad folkhögskolan betyder så här typ. Alltså, det är för folk som liksom har tappat lite lusten ibland. I vissa fall. Eller de har inte tillräckligt mycket av det de behöver, bla bla bla. Men det är ett bra tillfälle för folk att typ lära sig saker. Jag känner att jag har lärt mig väldigt mycket folkhögskolan, så jag skulle uppskatta dem. Annat folk också fick chansen att lära sig så mycket som jag. And that's a wrap. That's the worst. That is the worst thing we've ever done. And it's perfect. That is fucking terrible.